structures. Nå er vi litt mange på G. And if I had to live my life again, I would have made a rule to read. Nu prøver vi å øve inn Edvin Østergaards mycket komplicerade verk. En sats ur detta. Unpredictable moments. Just den här satsen, det är nog ett brev från Darwin som han skrev i slutet av sitt liv. Väldigt intressant för oss musiker, för han sa att om han skulle få leva sitt liv på nytt så skulle han ha en regel att läsa poesi och lyssna på musik minst en gång i veckan. Alltså inövningen kräver så mycket av oss, både rytm och toner, och när vi gör andra typer av projekt, kanske med orkestrar eller sånt där, så har vi mycket gratis. Men här gäller det att tänka alltså. Ja, traditionell musik är ju mera lättillgängligt för många. Här är du nästan lämnad åt dig själv och hitta toner. Så därför sitter många med sådana stämgafflar och slår sig själv i huvudet många gånger. Så det är väldigt inspirerande och även om det är svårt så är det många som ser fram emot sådana här projekt med speciellt nyskriven musik. Det är vanskligt alltså. Vanskliga noter, vanskliga föreställningar om hur det ska låta egentligen. Men det är ju spännande då, det är lite kul. Musiken till Edvin Østergaard är kanske den mest utmanande för att det är så få vilopunkter egentligen. Hold fortissimo helt ut til subito. Bra. Først By Chance, så Darwin Shadow, og så kommer den her, How to Arrive. Og den går rett til nummer mannskor, side 20. Så her er binders obligatorisk. Finne strukturen, molekylstrukturen, ja. Så drömmer han alltså att det är molekyler som dansar runt varandra. De tar fatt i varandra och så på ett punkt så tar denne ormen fatt i hal och dannar en ring. Och det är alltså upphavet till det vi kallar för bensenringen i organisk kemi. För dig och alla. Det kan jag. Det kan långa det på. Du kan spela lite först i kasket. Kan man ett notativ? Nej. Nej. Jag tror en ett notativ. Ja. Vi har kontoret ved siden av musikkhøyskolen. Var det greit? Var det greit? Jeg får se det før det legger. Da er vi klare for litt. Bra. Litt forskjellig. Da fjerde. Tre på stort. Thank you.
Tukler til med alle disse rare taktene mine. Får vi ta en gang hvor vi bare kjører helt streit det han har skrevet? Altså, det står noen crescendi.